Du får säga till om jag glömmer bort att ha den här mikrofonen nära. För jag hör inte lika bra som ni om det hörs ut. Men det låter som att det hörs bra nu. Jag hade tänkt att jag ska berätta lite om den här senaste boken. Som alltså heter Det är svårt att vara Elvis i Uppsala. Nu har jag inte den här. Ja, här är omslaget. Det var väldigt litet. Ja, ursäkt. Tack. Så ser den ut. Det är min största bok hittills. Och den är inbunden. Det har hänt att jag gett ut inbundna böcker förut också. Men det är inte alltid självklart att man får ge ut inbundna böcker. För ibland snålar förlaget med det. Men den här är fin, tycker jag själv. Den innehåller ju serier. Det står faktiskt på den att det tecknade serier i urval 2004-2012. Men några av dem har jag faktiskt gjort tidigare. Det blev liksom fel, för att jag tänkte på den första boken som de kommer ifrån. Och den kommer från 2004. Och det är den här boken som heter Hjälp, som jag gjorde tillsammans med Sara Olavsson. Vi tecknade alltså inte samma serier, utan vi satte ihop våra serier till en bok. Och det var, den kom ut 2004 och jag... Då hade jag tecknat serier i några år. Och jag vågade inte ge ut en bok själv. Och jag hade inte tillräckligt mycket material. Och det var väldigt roligt att ge ut en bok tillsammans med en kompis. Det var en väldigt speciellt att ge ut en bok första gången. Jag drömde fruktansvärt mycket mardrömmar innan den här boken kom ut. Jag drömde till exempel att jag och Sara var med i en porrfilm. En hård porrfilm. Det var en väldigt obehaglig dröm. Efter det här så tänkte jag, eller när själva den här inspelningen var klar, det är en dröm alltså jag berättar om nu. Så tänkte jag så här, ja, men det här är bara att försöka glömma det här. Det är gjort. Det är ju bara så att jag har varit med i en porrfilm och nu det gick till. Och så tänkte jag, ja, jag kommer i alla fall få en massa pengar för det här. Och jag minns fortfarande exakt summan som de kom och gav mig. Och Sara, vi skulle dela på 737 kronor. Det var den känslan jag hade när jag gjort den här boken. Men det var ju väldigt roligt också förstås. Men hur som helst, den här boken... den tog slut efter ett tag och de tryckte aldrig om den, så att jag har tänkt länge att jag skulle vilja ge ut de serierna i den boken igen, för att det är många som frågar efter dem men de har inte funnits. Så det var en sak som jag längtat efter lite grann. Och sen så har jag ju, kom ju då den här efter det. 2006 kom den. Jag är din flickvän nu, som jag gjorde själv. Och den innehåller både serier och enrutningar. Så den här boken då, den innehåller serier från Hjälp och från Jag är din flickvän nu. Och sen från, ja, alltså nya serier som inte publicerade tidigare. Och jag ville samla serierna utan enrutningar som är med. Alltså enrutningar är ju den här, Mina vackra ögon som ligger där. Den innehåller bara enrutningar och teckningar. Men jag kände att jag ville ha en bok med bara serier. Så den här är helt svartvit. Och det är alltså inga såna här enrutningar eller skämtteckningar som det heter också. Fast jag brukar säga enrutningar för jag tycker inte att det måste vara ett skämt nämligen. Jag tycker att den blir lite speciell när den är helt svartvit. Jag tycker det är fint. Jag älskar ju svarta överhuvudtaget. Svarta ytor och svarta linjer och sådär. Så det var... Jag har liksom längtat efter en bok med bara serier. Den blir liksom lite... I karaktären så tycker jag att de här serierna som är lite längre, att de blir lite allvarligare. Även om det är klart att det kan vara roligt också. På det sättet så tycker jag att den här boken är kanske lite allvarligare än det jag gjort tidigare. Men när jag höll på med den här, de nya serierna i den här boken, så kom jag ut... Det var alltså i slutet av förra året som den här kom. Så kom jag ut med en lyrikbok som heter Det var jag som kom hem till dig. Jag ska inte prata så mycket om den, men det var lite speciellt att jobba med serierna när jag hade skrivit så mycket. Jag har gett ut en bok som heter
så jävla normal också, som är teckningar och alltså lite mer såna här, liksom bara lite mer intuitiva och kanske poetiska teckningar och texter. Så att egentligen så tycker jag i och för sig att den här nästan är mer poesi än den här, som är en poesibok, fast man räknar inte så, för det är väldigt noga med olika genrer sådär. Men det jag skulle säga var att när jag hade gjort klart den här, samtidigt som jag höll på med serierna i den här nya boken nu, Det är svårt att vara Elvis i Uppsala, så märkte jag att det sättet som jag tänker på när jag skriver poesi, att det liksom smittade av sig på hur jag tecknar serier. Så att de sista serierna i den här boken är ganska annorlunda tycker jag mot det jag gjort tidigare. De är lite långsammare. Här är ett uppslag från en serie som handlar om hur jag sitter och tittar på mitt marsvin när jag är liten. Och jag känner liksom att jag blir mer och mer så här indragen i det här marsvinets galna psyke. Nej, men det kanske var tvärtom, jag vet inte. Men hur jag känner att jag bara tänker på hur det är, alltså hur, vad man har för hjärna egentligen och hur det känns, hur det kanske skulle kännas om man gick över gränsen och sådär. Det var liksom första gången jag började fundera på att man skulle kunna bli galen, att man skulle liksom kunna ta det där steget. Jag var ganska liten då, det är ju ett riktigt minne. Men det var skönt att få ge sig tillåtelse att skriva och teckna om saker som inte är så fartfyllda liksom. Men när jag började teckna serier, det var ju väldigt speciellt också för mig att få hålla på med mina gamla serier, för att jag märker ju dels att jag utvecklas, men också att det på ett sätt är det ju samma sak såklart som jag håller på med. När jag började teckna serier så hade jag gått ut en konstakademi i Norge, det var år 2000, och när man gick på en konstakademi då i alla fall, så var inte teckning någonting som var speciellt, det hade inte speciellt hög status. Så jag, när jag började där så slutade jag teckna, eller jag fortsatte teckna, men det räknades liksom inte som konsten, utan det var andra saker som jag gjorde som var det konstnärliga. Så när jag gick ut ifrån konstakademin och hade gjort helt andra saker i 4 år, så började teckna av den anledningen att jag ville göra någonting som där jag inte behövde ha någon hjälp från andra människor. Det är det som är så bra med att teckna tycker jag, eller en sak som är bra med att teckna, det är att man behöver inte ha så mycket grejer. Det räcker med en penna och papper egentligen. Sen kan det vara bra om datorn och skanner och så, men det kunde jag köpa för att jag fick ett stipendium från akademitiden. Då kan man sitta sen helt själv, hemma eller på ett café eller vad man vill, och så har man bara det här lilla materialet. Man behöver inte någon hjälp av någon att bära tunga målningar. Man behöver inte att någon hjälper en med teknik eller någonting, utan man kan isolera sig. Jag behövde det då. Så att jag isolerade mig ett par år där i början av 00-talet och tecknade. Men jag kom liksom inte på det här att man kunde sätta hotet i serier, så att jag tecknade och skrev och tecknade och skrev. Ibland gjorde jag det på samma papper, men att teckna serier, det låg så himla långt bort, och det var helt annorlunda då. Jag läste lite serier när jag växte upp, men inte så mycket, för det fanns inte så himla mycket för mig, kändes det som. Det var inte en del av min kultur på något sätt, och det var ganska grabbigt, och det fanns ju Galago, och jag läste Galago, men det kändes inte riktigt som att det var, eller jag kunde titta på det, men det var ingenting som jag skulle kunna utöva själv. Det var inte upplagt på det sättet, helt enkelt för att det var grabbigt. Så att jag satt helt efterblivet och tecknade och skrev och tecknade och skrev tills en kompis sa till mig, men varför tecknar du inte serier? Det är ju bara att sätta ihop det. Det är det du borde göra. Jaha. Jag visste inte fortfarande vad jag skulle liksom ta mig till med det där. Så, men gå upp till Galago och visa vad du gör för någonting. Visa dina teckningar och texter och se vad de säger. Okej, så gick jag dit och visade för Rolf Claesson, som då var chefredaktör. Han var också den som grundade Galago. Så visade mina papper med teckningar och text och sådär. Så tittade han på det och sa, ja det är fint, sa han artigt. Men kan du inte göra rutor? Om du ska göra serier så måste du göra rutor. Han är ganska så här konventionell. Han tycker alltid att jag gör för stora rutor. Det ska vara fler rutor på samma sida och sånt där. Det tycker han fortfarande. Men hur som helst, det här var ju inte rutor alls. Jag förstår att han måste ha hatat det liksom.
Och så sa jag okej, okay, och så gick jag hem och så gjorde jag en serie. Eftersom man hade sagt att jag skulle göra en serie med rutor. Så gjorde jag det. Och då kände jag liksom hur det klickade direkt. Det var så här, jaha, men det här var ju så självklart att det var så här jag skulle göra. Sen så en parentes är att Rolf Claesson skrev en ledare i Galago om det där mötet sen. Hur han tyckte det var så hopplöst med såna här konsthögskolestudenter som kom upp till honom och visade en massa flummigt skit som inte var någonting. Liksom. Så var det med det. Men i alla fall så gjorde jag en serie, så återkom jag till Galago och då började det publiceras där. Och ungefär samtidigt så började det publiceras i Ergo här i Uppsala, studenttidningen. Ja, just det. För att jag flyttade tillbaka hit till Uppsala efter en liten sväng mellan Norge och Uppsala, där jag bodde i Stockholm. Men hur som helst. Och det var jätteviktigt för mig att teckna i Ergo. Jag är alltså uppvuxen i Uppsala och flyttade sen tillbaka. Och nu bor jag i Stockholm igen. Men att få teckna i Ergo när man bor i Uppsala, det är ju en sån otroligt bra kontakt med människor som bor här. Så att det betyder väldigt mycket. Plus att jag var tvungen att göra en rutning i veckan. Eller hur ofta nu Ergo kommer ut. Eller en gång i veckan. Ja, något sånt. Men när jag började då teckna serier så då var det väldigt sådär... jobbade jag mer intuitivt på ett sätt än vad jag gör nu. Även om det är fortfarande så att mina idéer kommer väldigt direkt och så. Men jag har oftast något slags litet manusutkast. Men då var det så att jag bara kunde... Det här är en av mina allra första serier. Jag bara började på en punkt och så gjorde jag någonting. Liksom. Och den här heter Djuren och jag. Den är så här. Jag älskar dessa djur men vågar inte visa det. Jag vill klappa era små öron, men jag vågar inte. Eller vill jag inte? Är jag helt enkelt ond? Hur ska jag få svar? Så är det bara så. Jag tycker den är ganska fin fortfarande. Och sen den här titelserien då, den är också ganska gammal. Och när jag läste om den nu så tycker jag fortfarande att det är nästan det bästa jag har gjort. Jag fick lite ångest över det. Den är ju sån här otroligt tacksam. Det är en av mina längsta serier. Faktiskt är det så att de två serierna som är mina längsta serier, det är historier från Uppsala. Det är den här Det är svårt att vara Elvis i Uppsala och Vinnie Vincent har slutat i Kiss, som också är med i den här boken. Den här serien då, som har gett titeln. Den är kanske 14 sidor lång eller något sånt där. Det är inte jättelångt. Jag menar, det finns ju folk som gör en hel serieroman. Men för mig är det väldigt långt, som bara brukar göra en ruta, så är som 14 sidor enormt långt. Men jag fattade inte då när jag gjorde den här hur svårt det är att göra en serie som liksom ska hålla berättandet så länge. Att det är så mycket man måste ta hänsyn till med dramaturgin och man bygger upp en historia helt enkelt. Men den historien var också väldigt, väldigt tacksam för att det var... En historia som jag hade ganska klar från när jag var liten. Jag har ändrat lite grann och så, men ändå mycket hände precis så där. Och sen så knöts den ihop med en historia som också var med om när jag blev större och återvände till Uppsala. Då jag mötte, det var alltså så att när jag var liten så lekte jag Elvis väldigt mycket. Och lekarna gick dels ut på att jag sjöng förstås, men mest var det att jag bara var Elvis. Att jag gjorde mina vanliga grejer. Åt eller gick och la mig eller gick omkring på en gata eller klättrade på en klippa eller någonting, fast det var Elvis och det var en sån otrolig makt liksom, maktkänsla eller jag ska säga nästan euforisk känsla att bara gå omkring och veta att man var Elvis. Det var antagligen ingen annan som visste det, men jag visste det. Jag ska nog inte berätta mer om den historien, jag får läsa den själva helt enkelt sen. Jag ska bara säga, jag vill inte prata för länge. Jag har en timer på. Vad bra, jag har bara pratat en kvart. ja, och sen så fortsätter det så här i den här boken. Och jag älskar som sagt att teckna serier och det är... Förutom att man kan vara ganska självständig och jag jobbar ju som serietecknare, det är det jag gör. Och jag tycker om, jag trivs att jobba själv. Det är en sån här fråga som jag brukar få om det inte är ensamt. Ja, det är ensamt men det är skönt att vara ensam tycker jag. Jag tycker om att träffa människor också men jag tycker om att vara själv också. Jag tycker det är jätteskönt. Och jag tycker det är skönt att få bestämma själv hur jag ska jobba och
Jag tycker det är svårt att visa folk under processen så där. Om jag måste ha ett råd medan jag jobbar, då kanske jag skriver till min syster till exempel, till min stora syster, och så skriver jag så här: ja, den här formuleringen, fattar man vad man menar, fattar man att det är han som säger det och hon som säger det här. Och då måste hon bara säga så här: ja, man fattar. Hon får inte komma och säga ja, men säga någonting om hon tycker om det. Hon måste bara precis svara på det jag frågar, och sen är det liksom nog. Men det, jo, det jag skulle säga var att det jag har här i huvudet, det måste ju få komma ut på något sätt. Det kan komma ut för någon annan, kommer ut genom att de filmar eller målar eller någonting. Men för mig kommer det oftast ut genom att jag skriver eller tecknar. Och jag är fruktansvärt lättstörd på olika sätt. Dels att jag bara börjar spela något spel på min mobil, eller att jag börjar tänka på något annat, eller att jag börjar fundera på, men hur tänker någon annan om det här som jag gör? Eller ja, vad som helst kan störa mig. Eller att jag bara tänker så här: nej, nu måste jag teckna, nu har jag tecknat på ett dyrt papper, då måste jag teckna fint. Sådana där saker kan jag också haka upp mig på. Därför måste jag hela tiden ha saker som lurar mig själv. För att jag märker till exempel att jag kan bli lite så snitsig också, och det är väldigt dåligt. Då måste jag lura mig själv på det för att det inte ska bli för snyggt. Då kanske jag måste ha en jättedålig pensel eller någonting när jag tecknar, som gör att det blir helt omöjligt att teckna fint. Och eftersom det går ändå en relativt kort väg, den här vägen från hjärnan ut på pappret, så hinner jag inte bara fundera så mycket och lura mig själv så mycket på vägen, så att det kommer ut ganska ofiltrerat, och det uppskattar jag väldigt mycket. Jag skulle inte vilja jobba på något annat sätt. Ja, just det. Och med material och sådär, så måste jag se till att jag vill ju teckna på fina papper och så, men då måste jag ha en miljon fina papper så att det känns som att det bara är skräppapper. Och jag tecknar alltid och tänker att det här är en skiss, det är bara en skiss, det är bara en skiss, och sen är det klart. Och då är det ju färdigt. Så fungerar det. Och det är också rent mentalt så har jag lätt att bli störd. Det är det som driver mig, om jag ska gå lite mer på djupet, inte bara teknik. Så det som driver mig, det är ju när jag känner att jag blir hindrad på något sätt, att jag kommer fram till en gräns, att den här gränsen bör jag inte gå över även om jag vill det. Så om jag gör det, så kommer jag uppfattas på ett sätt som jag inte vill, eller som, ja, att jag på något sätt blir hindrad. Och då den frustrationen som uppstår där, det är någonting som driver mig. Någon slags, eller glappet som på något sätt är mellan det som förväntas av mig och den jag är egentligen. Hur man ska hantera det tycker jag är själva kruxet. Att vara ärlig mot sig själv, att inte begå våld på sig själv, samtidigt som man också vill höra till och vara älskad och accepterad, allt sånt där. Den ekvationen, det tycker jag är, dels är det hela svårigheten med livet, men det är också det som driver mig kreativt. Och jag möter många människor som är så här: men varför bryr du dig? Det är väl bara att liksom köra på. Men jag är väldigt bra på att märka vad folk har för förväntningar på mig, och jag är väldigt benägen att vilja ge dem rätt och uppfylla det. Så det är också, för mig är det också, då konsten för mig är ett sätt att behålla kontakten med mig själv och vara ärlig mot mig själv. Och jag har tänkt ibland att det kanske blir så att jag lever så himla mycket genom mina serier så att jag blir ännu mer så välanpassad och nästan zombieartad i riktiga livet. Men det är inte riktigt så, har jag kommit på, utan det är mer så att min huvudkaraktär är mitt samvete. Om hon gör någonting så kan jag inte helt förneka henne, och därför så har hon ett öga på mig. Ett tomt öga. Nej, det är inte tomt. Det är inte det. Men i alla fall, det ser bara ut så. Men det är det helt enkelt. Hon, och på det sättet så tycker jag, även om inte jag tycker att hon är... Jag skulle inte vilja vara exakt som hon, för det skulle inte funka. Det skulle vara så jobbigt. Men jag tycker att hon är ett föredöme därför att hon... Inte för att hon har rätt, för det har hon inte alltid. Men därför att hon vägrar ge upp. Hon kan vara ledsen och arg, men hon är inte bitter. Det tycker jag är ett missförstånd när folk säger att hon är bitter, för det är hon inte. Bitter är man när man har gett upp. Då är man inte arg längre, då är man inte ledsen. Då har man liksom slutat känna det där. Då är man bara bitter. Det ska ni passa er för.
Så är det. Det är livsviktigt att teckna serier för mig och teckna och skriva. Nu får ni gärna fråga, för jag tror att det är så att det har gått 20 minuter och jag ska prata 20 minuter. Så att, ja, precis. Om ni har några frågor så får ni jättegärna ställa dem. Ni måste inte heller. Hur kom du på hur din figur skulle se ut? Ja, precis som allt annat så... Så gör jag liksom bara som jag känner, för jag tänker inte sådär jättemycket. Som när jag får också fråga om ni inte har några ögon så vet jag, eller pupiller rättare sagt, så vet jag egentligen inte. Men hon mejslades liksom fram. Från början så såg hon ju lite annorlunda ut. Ska se om jag hittar någon av de tidigare bilderna. Jag vet inte om ni ser, men hon har ju till exempel en svart nos. Men det är hon ändå. Men från början så kunde hon vara liksom, hon kunde vara lite mer på alla möjliga sätt i början. Hon kunde vara liksom nästan, eller både offer och nästan förövare och sådär. Men med tiden så har hon fått mer och mer en egen personlighet. Och också ett eget utseende som är lite mer, det skiftar inte lika mycket. Så nu för tiden så kan jag inte låta henne säga vad som helst som jag kunde göra i början. Då kunde jag liksom vara lite mer sådär kung över henne. Men det kan jag inte längre. Så det är därför också som jag har fått plocka in mycket fler andra karaktärer. För det är både på gott och ont. Jag gillar att hon också är en sån tydlig person nu. Sådär. Men det där, nu har jag blivit tvungen. Jag gillar ju det också. Jag får ta in alla de här tanterna. Också någon blond tjej har fått komma in. Och sådär. För att sprida på det. För att kunna säga det som jag vill säga fortfarande. Andra karaktärer för att säga det du vill. Men censurerar du dig själv och hur den processen går till? Nej, jag censurerar inte mig själv någonting faktiskt. Det var också sådär, eller det är klart lite kanske jag gör det, men nej. Alltså det är mer så snarare vissa ämnen som man kanske inte går in på för att det känns fel. Men jag skriver inte om mina barn speciellt mycket. De är liksom utanför det. Men det går ganska automatiskt, den spärren på något vis. Men annars så, men det var, jag fick bestämma det också ganska tidigt att jag ska inte, för jag märkte ju då att jag blev lite rädd när det blev lite pinsamt, att det var alltid sådär, nej, ska jag skicka iväg det här till den här tidningen eller vad det var som skulle ha det. Så då fick jag bestämma mig för att om jag känner att det blir pinsamt, då måste jag köra på. Jag ska aldrig låta mig hindras av det. Så att det har jag fått fatta ett sånt beslut. Och jag har också märkt att när det börjar kännas lite pinsamt, då är det oftast så att det är lite bra eller lite viktigt. Så då måste man köra vidare därför också. Och det här... Jag tycker att när det verkligen blir patetiskt, det är när någon eller man själv är rädd för att bli patetisk, så man börjar skydda sig själv lite grann. Då blir man patetisk på riktigt. Om man istället, alltså för oftast det som är viktigt ligger väldigt nära det som är patetiskt. Så man får liksom inte vara rädd för det. Så jag försöker att inte censurera mig. Känner du dig privilegierad att du får göra det du vill, eller känns det som ett vanligt jobb? Det känns faktiskt inte som ett vanligt jobb, fast det är lite så att man känner att man nästan måste säga bara för att man måste vara så här normal. Det är så här, nej, jag sitter från 9 till 5 precis som alla andra och det är bara ett kneg liksom. Men jag tänker varje dag på vilken jäkla tur jag har att jag får göra det som jag tycker är roligast i hela världen. Det finns inget annat jag heller skulle vilja göra. Så jag tänker på det jätteofta faktiskt, varje dag.